morgon, god morgon. Det var så kul, igår skulle vara med Sabrina. Vi skulle vara så här, vi skulle sitta kanske typ 1, 2, 3, 4 timmar eller sånt där. I slutet med att vi sågs 10 timmar, hade sönder en fåtölj, eller hade sönder 2 fåtöljer, för vi skulle ha sönder dem, så det var så att vi bara BOOM! Utan vi skulle ha sönder dem. Och sen, då skulle vi egentligen bara sitta och äta, men vi sågs i typ 3, och jag kom hem vid typ 1 på natten. Så att, ja, vad är det om 100 år? Om det finns något jag verkligen hatar, kör datastrul. Alltså jag vet inte riktigt vad som händer. Alltså jag har en video som inte verkligen vill bli delad. Alltså den vill inte komma ut från Final Cut Pro till själva datorn. Och jag vet inte varför. Och det är mig frustrerad och så. Men jag ska alldeles rätt säga för Hanna, så att jag måste jalla på här. Men jag löser det. Förhoppningsvis. Så, då har vi lagt upp första videon i min så här videovloggvecka. Och det är en video där jag ska försöka följa Nicki Tutorials. Och ni lär märka sig hur det går. Så det kommer inte gå så jättebra. Men man gör sitt bästa i alla fall. Hon var inte den bästa heller själv. Så att, ja, jag var där om 100 år. Nu är jag på väg att träffa Hanna. Jag har fortfarande problem med just en video. Alltså den vlogg. Och det går inte att göra om. För då är vi så på Mare. Så man bara, kan inte bara, Mare, kan ni spela in? Jag ska spela in en ny vlogg. Man bara, men jag löste detta. Och jag ska träffa Hanna, vi ska till ungdomsmottagningen, jag ska få min tröja. Vi ska ta en mysig promenadfika, vilket blir nice! Då har jag träffat upp Hanna här. Och jag var på ungdomsmottagning och skulle ta ett klamydia-test. Och det var så hemskt. Hon bara, ah, men gjorde du det senast då? Och jag bara, för typ 3 år sedan. Hon bara, men då är det kanske lite dags igen. Och jag bara, det här är nog. Så att vi gjorde det där testet. Och det var samma person som sist, vilket var lite pinsamt. Men antagligen kommer inte ihåg mig, för det finns säkert jättemånga där. Jag filmade inget där inne eftersom att folk var det för väldigt privata anledningar. Plus att jag träffade en av mina vänner där, eller min kompis, så det var lite så här pinsamt. Men nu ska vi se om Maja fortfarande tatuerar sig. För då så ska vi våldgäst henne lite och se hur det går med hennes tatuering. Hon vill inte ha oss där. Ja, men det vill hon. Hon tatuerar oss. Hon vill alltid vara med oss. Det spelar ingen roll vad hon tycker. Du ska vara med oss. Jag vill ju se, jag vill ta på den. Det är lite för att hon får ont. Gud, vilken dålig vän jag är. Vi var lite hungriga så. Och därför kör vi till det här. Maja här lite snabbt. Och nu ska jag väljer inte att ha med dig, för vi har oftast inte varit med. Så jag ställer mig lite här på sidan. Jag tänkte mig att jag stör dig med mitt aggressiva prat. Nej, men du får vara så aggressiv du vill i min vlogg. Fan, jag ska Nej, och vi ska gå till Max, där vi kommer träffa Nelly, vilket blir gött, för vi alla har inte ätit någonting idag, och vi alla måste äta, vilket blir nice. Så, då har vi lite så här, vi ska testa deras lakto-ovo-nuggets. Här är 6 stycken, jag måste alltid räkna så här, för jag litar inte på sånt här. Så lite kolla siro. Ja, men tänk om det ligger typ... Ursäkta mig! Tänk om det ligger typ 5 i. Då är det inte det är lite surt. Eller ligger det 7 så blir man inte lycklig. Och så har vi en bianäs-dip. Och sen fick jag gratis plusmeny och en extra dip eftersom att jag var student, för att det är nice! Det är borta. Vi har varit ätit. Det var lite kallt, men det var mysigt. Och så kom Nelly. Hon vill inte ha någonting att äta. Varför inte vill ha någonting att äta? Det är fort oklart. Hon vill också alltid äta. Ja, exakt. Hon vill ha någonting att äta. Så nu ska vi åka i hennes bil. Och vi ska skjuta Maja till hennes mormor, vilket blir mysigt. Och här. Ja, varför åt du inget? Du åt inget, du äter alltid. Ja, du är alltid hungrig. Det spelar ingen roll om du proppar. Jag orkade inte gå in och köpa mat. Men alltså, därför tänkte jag om du var sjuk och mådde dåligt. Jag tänkte också det. Men det är fortfarande lite snurrig på dig. Men du mår inte dåligt i alla fall. Gud. Är du nykter då? Det tror jag. Hon hade kört annars, hon är så här... Ja, men alltså, det var ju fredag. Jag ska ju köra på torsdag, men det är söndag. Det löser sig i alla fall till slut. Vad är det om 100 år? Och vilket fint ljus du har här inne. Så ser du vad fin man är? Och så kommer du är lite blek, men... Jag vet. Men du ska ju börja sola på mitt ljus. Nej, men jag vågar inte längre. Jo! Jag kommer få cancer och dö. Och börja sola, lev livet. Det bör. Det är billigt, alltså tänk det här 10 gånger för 200 spänn. Jag vet, jag sa det till Simone. Hon bara, det är ju för ett bra pris. Men jag vågar inte köpa sådana här 10 gånger skrivet. Och så här, du måste ju gå. Men det gäller ett helt år. Jag kommer verkligen ge mig själv cancer. Bara, men det gäller ett helt år, så du kan ju göra en gång i månaden. Och jag är lite rädd att jag kommer få klaustrofobi. Det är så här, som en jävla... Nej, men alltså du behöver inte stänga det hela, så du får ju... Jag är ju det vita brödet i toast. Du ligger där och grillar så.
Jag ska smörja ost och så här hela tiden. Nej, men det spårar ut. Jag vet inte vad man är. Och gör lite mer såhär Skogaholmslimpan då. Ja, när jag är såhär, vad är det lite? Fransk bröd. Du är såhär formfranska. Eller såhär pågen. Det var så hemskt. Nelly bara, det känns som vi känner dem där bak. Så både jag och Hanna bara kolla bak på direkten. Och vi första ögonkontakten med dem. Och de bara börjar skratta. Och nu sitter vi här. Så kul som att vi bara, 1, 2, 3. Och bara, ah! Och så sitter vi igen. Alltså, då, men jag kände igen chauffören. Ja, men! Men jag vågade inte kolla en tredje gång. Eller var det inte typ... Man får Haga. Men skulle jag känna igen dem från Haga? Nu ska vi kolla här för Felixbo. Men gud, Felixbo. Kameran rakt i ansiktet. Hallå! Ja, hej, hej. Alltså, kommer du med kontanter så blir du hatad. Ja, jag kommer bli av med dem, okej? Nu blir du hatad. Vi har fått glass, vi har fått vatten. Och den här grejen har fått mat. Och Felix babe gav oss mat, alltså Rika kolla vi ska äta, alltså så jävla. Oh, man får en sked. Men såklart du får en sked till Ingla. Jag tänkte jag skulle äta med mina händer. Jag tänkte vi slickar i glassen. Och gud, jag ska ta. Vi är i parkeringen, vet inte fan vart vi är, men någonstans. Och lilla Nelly ska parkera, vi märker om det rör på det eller inte. Vi åt vår glass, det var jättegott. Vi ska gå på stan och ha lite mysig pys och bara chilla här med livet. Och Simone skrattar åt mig. Hon syns inte ens, men hon vinkar i alla fall till alla sammans. Hon älskar ju att vara med på mina vloggar som ni har sett. Det är en cool hoj. Det är en cool hoj, ja det är. Oj jävlar. Ja, vi är lite här på Donken för Simone vill ha lite mat här. Ja, ni gick till både Max och Donken. Exakt, vi var på Max och Donken med Simone. Men du fick ju följa med om du ville. Du var väl sig. Ja, det var du som var seg. Nej, det var de jag var med. Ja, det var du kunde valt bort dem. Ja, det gjorde jag ju. Till slut. Efter. Till slut, jag bara, det här går. Så har vi Nelly här och vi tar hand med igen. Det är lite mysig pys, vi sitter här och bara njuter av livet. Och köpte någon budgetkaffe på Pressbyrån, men det är helt okej. Okay. Det var ju asgott, smaka. Jag dricker inte ens kaffe, så jag kommer fortfarande. Har inte du någon tala? Nej. Men jag antar att espressokaffe är typ godare än typ Donken-kaffe och sånt. Alltså faktiskt inte. Det här är ju bara inte om du, det beror, om du jämför med smakkaffe, ja då är det klart. Men om det är vanlig kaffe, nej. Frappe är ju godare än det här. All frappe äcklig. Jag var där dömmen. Det var så här, det var en person som kom förbi med lite så här högtalare. Och så dansade lite. Och så tänkte jag lite så här, lite så här moves till. Och sen jävlar, då började han också. Moves till, du literally twerkar. Mitt på stan. Kommer här och låter lite oskyldigt. Och sen så kommer han och verkligen tror att vi är cool. Och verkligen är vi inte bara med honom. Men det har varit lite gulligt lite så. Men inte första gången jag pratade med honom. Det har varit så här, man bara, vad händer? Vad sker? Varför? Ambulans. Men jag blir lite såhär, varför kommer han ens? Vad händer? Nu ska vi in i bokhandeln och göra tant Nelly lycklig. Kolla, jag vill inte lära oss lyra svärd. Vilken tråkig bok. Alltså vad tycker du är kul med böcker? Ska vi köpa en fågelbok? Jag vill ha den här, kolla. Men det finns en jättegullig bok. Det finns en jättegullig bok som handlar om en bajskorv. Men jag vill inte läsa den här stan. Eller Sislandet av... Inte om en bajskorv. Vad handlar den om då? Vill du berätta mer? Den här tjejen heter Märta Matilda. Men gud, stackars. Det är som ditt namn. Kjell Fredrik är inte lika hemskt som Märta Matilda. Kjell Fredrik. Förlåt. Visste du inte om att det heter Kjell Fredrik? Det är nästan samma nivå. Det är inte Märta Matilda. Fast, Kjell Fredrik. Så inte. Ja, du bara dig. Till vad tog? Det. Nod. Down. Till dig. Vi orkar inte lägga med. Men inte vänta kostarna. Okej. Eller? Det här är som jag ramlade med. Hon är helad. One thing. What the fuck? Alltså kolla. Det är så fina grejer här på Indiska. Alltså man blir verkligen... Jag vill inte dricka te ur den här. Te från denna helt magiskt, fantastiskt, underbart livet. Te. Eller kaffe, man så där äckligt och bara dricker kaffe, vem vi gör det där. Så te är kärlek till den, alltså verkligen.
Då är vi alldeles strax på väg hem, eller jag som Måne ska ta på spårvagnen, för de andra ska tissa oss bara. Bye. De ska hem till sig. Ni är som mig lika mycket som jag, det är så dig. Nej, vi är faktiskt två hage, två slags till hage vi. Men jag tror att bara ni är majoritet ska tissa alla andra. Ja. Det är inte majoritet. Jo, ni ska tillsammans med oss alla. Ja, då är vi 50%. Ni är 50. Ja, men vi andra ska ju till olika ställen, så då blir vi uppdelade. Jaha, 25. Ja. Exakt! Kan du matte? Jag kan matte. Nej, det kan jag inte. Jag vet, F i matte 2. Nej, men jag är inte. Jag säger att du twerkar vart du kan. Nej, men jag hoppar bara lite för att hålla värmen. Jag hoppar bara lite, det brukar låta så. Ja, men vi ska i alla fall snart hem, vilket blir mys. Så jag kan komma hem. Jag hoppar bara lite för att och köpa äta mer och bara ligga. Nej, eller jo, lite kanske jag ska äta, annars blir mamma arg. Mamma älskar såna här dagar. Man säger, vi skulle gå till lite Umo och testa sig för att se om man har någonting. Jag tror dock inte jag har någonting, men alltså, man vet ju aldrig. Det var som jag sa till hon. Hon bara, har du någon partner? Jag bara, nej. Hon bara, jasså? Hon bara, nej, men det har jag inte. Eller, vad menar du? Nej, men det är så kul. Man vet aldrig vad som händer och sker och träffa lite vänner och vi vill ju vara mer och mer och mer. Och man bara, ja, lite mysigt pys nu klockan 6:30, man på väg hem. Och så även fast det är kul att träffa människor så känner man ju helt såhär bara, alltså tänk vad skönt. Du hade varit hemma och var kvar i sin säng i värmen, men träffa sina vänner är också mys. Dock så är det lite kallt och jag måste verkligen kissa, alltså det är verkligen. Alltså dagen har ju bestått av att jag har klagat på och bara, jag har fått ifrån någon video, det var inte fot. Men jag fick tips från någon främling, bara från någon främling på internet. Och han bara, men gör så här, så här, här. Och alltså efter hans fjärde tips så bara, det funka. Så jag vet inte riktigt alltså, om det funkar. Men alltså någonting händer ju. Det står ju sharing 43% och sen någon transcoding. Okej, okay, jag döpte, alltså jag gjorde allt möjligt. Så jag har gjort nya. Så jag tycker att jag döpte penis. Och då ville den funka. Så att har ni dataproblem, döpt den till penis. Men nu ska vi äta, vara lyckliga. För att jag ska vara så lite tyst eftersom att klockan är 00:00. Jag glömde nästan, men inte avsluta vloggen. Hoppas att det inte var lite kul så här att jag, ni får följa med mina vänner vad vi gör. För att inte bli så här bara, skola, kyrka, jobb, skola, kyrka som det brukar ha. Utan nu blir det så här, vad gör jag med mina vänner och så. Så att jag hoppas att ni tyckte det var intressant och kul. Glöm inte att kommentera allt ni vill. Eller gör inte det om ni inte vill. Vad gör det om 100 år? Så hörs vi i nästa video. Glöm inte en video/vlogg vecka, så hörs vi sen. Puss, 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 puss.